Vilken är en duktig du är. Ja. Varsågod. Duktig kille. Ja. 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 Bra. Duktig du är. Varsågod. Bra. Duktig kille du är. En gång till. Då har jag det. Så. Ja. Bra, nej. Bra. Ja. Vi ser. Bra. Läck. Bra. Duktig kille. Anna? Ja. Lägg. Ja. Duktig kille, okej. Duktig kille är du. Ja, framför. Åh, vad duktig. Det var tjusigt. Det var jättebra. Varsågod. Det var den här först. Bra, duktig du är.